Här har vi stylat lite grejer. Ett sånt. Bara för att inspirera lite till vad man kan göra. Lite här också. Lite Manchester-grejer. Även om det är höst så tycker jag inte man ska hänga bort somriga plagg. Utan det kan man ju köra inomhus också. Ja. Och jag fokuserar ganska mycket på att hålla det unisex. Så det finns för både män och kvinnor. Jag tycker det är skönt när det finns ja, för alla. Och att man inte ska bry sig så mycket om ifall det står liksom dam eller herr eller så. Det började jag på konstskolan för 10 år sedan. Då började jag sälja lite kläder för att få pengar. Och så var det så kul med second hand, så då har jag bara fortsatt helt enkelt. Ja. Det är jag just nu, men jag driver det via min kulturförening i Atlanta, helt enkelt. Så vi är på jakt efter lokal. Men vi får se när vi hittar det. Jag fokuserar på att samla in plagg och så länge och göra ett slags klädotek, kan man säga. Så att det finns när man har lokal. Och så kör pop-up så länge. Ja, men här då. Eftersom det ändå är höst nu och man associerar det lite med grått och kallt och sådär, så kan man ju verkligen lyfta upp det med färger och mönster och uttrycka sig lite mer i kläder. För det kan man ju såklart året om, men speciellt kanske på hösten och vintern när man känner av mörkret lite extra. Och fynda såna här retroplagg. Fokuserar verkligen på alla eror, så det finns något för alla som gillar olika stilar. 50% ungefär köper jag in och 50% får jag donerade i runda slängar. Hur lång tid tar det att komma upp med en second hand dag som det här? Oj, det är väl en veckas jobb ungefär inför det. För det ska göras reklam, det ska gås igenom kläder, laga, sortera. Alltså det är väldigt mycket sånt. Fixa galgar, allt med, liksom runt omkring. Så det tar ungefär en vecka minst. Och sen sätta upp allting tar väl 2 heldagar ungefär. När du verkligen har kommit igång med det här, hur ofta vill du ha pop-up-butik? Jag vill ha pop-up-butik så ofta som jag kan. Och just nu kan jag varannan månad, men jag skulle gärna ha varje månad egentligen. Men helst av allt har jag såklart en butik på stan i längden. Det hade ju varit drömmen. Det kan bli verklighet snart, vi får se. När blir nästa pop-up-tillfälle? Förhoppningsvis i februari skulle jag gissa. Bara för att det är sånt glapp där vid jul och nyår och ja, sånt där. Ska vi gå upp och kolla lite? Jag vet inte om det syns så bra, men här har jag tagit vara på lite gamla tyger som har blivit tryckta eller mönster och så på andra tyger. Och så syr jag på det på andra saker för att ja, det kanske inte är något tryck på vissa kläder. Och folk verkar dras till tryck, så då syr jag på tryck. Och andra saker för att hotta upp dem lite. Gör du några kläder själv? Ibland gör jag lite kläder. Lite för sällan, men absolut. Ibland gör jag kläder. Ja, och syr om en del. Jag skulle gärna gå ihop med någon ifall någon annan skulle vilja driva möbler och inredningsdelen, så skulle jag driva kläddelen. Och där vill jag ha ett slags klädkoncept av man kan köpa kläderna, man kan ha ett klädotek där man köper ett kort så får du låna ett antal plagg i månaden. Alltså ett slags medlemskap helt enkelt. Det skulle kunna finnas olika alternativ att köpa eller åtminstone bruka second hand.